här måste vi ta ett tag. Han är på 50 nu, han snart ner på 70. Ge dig. Oj. En sån. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Pigg som aldrig förr. Vi ska plåga våra trötta kroppar ytterligare med ett sista nedsläpp idag. Vi kör en tävling, jag kör en stormjig. Jonas kör en kedjig. Vi släpper ner dem till botten till samma djup och så vivar vi upp dem och ser vem som får fisk först. Nu kör vi igång på studs. Vi har 34 meter djup, 24 meter djup. 24 meter djup ner till botten och så vivar vi bara och vi ser vem som... Klara. Där har han upp. Ja. Han inte ens tar första revtag. Det var nästan först, Jonas. Jag ber om ursäkt, men... Jag kanske tar någon på vägen upp. Vi får se. Jag är ledsen. Det är en fin fisk också. Jag kanske ska... Här är det. Ja, där. Jag har tagit din lina här med kroken. Så, där kommer det upp. Så, och jag har ju garanterat förlorat den här tävlingen. Släpp in något till så hinner du säkert få en till här. Nu ser man sig i cirklar runt. Ja, det ser det som ut att Mogge var den som tog hem det. Han hann inte ens ner till 25 meter på botten förrän det smackade i en antingen sig. En stor fin torsk. Åh, där! Nej, han släppte. Ner till botten. Jag fiskar i den klassen. Mindre än de flesta faktiskt. Det låter det säkert som att jag står och hittar på här, men om ni tittar i backarna här så är det faktiskt så att det här är en ovanligt liten fisk för att vara just idag. På vissa skallar får man givetvis fiska den här storleken. Oj då. Nej, nu orkar jag fan inte mer. Skit jag. Ska vi se på ett riktigt hugg här? Ja, gärna det. Den så vi får se hur det går till. Mm. Okej. Yes, langar du vågen då? Ja, tänkte jag. Det var lite trögt. Lite trögt, ja. Ja, jag har ingen aning om vilket djup det är på. Så, vi lyfter framåt. Du tar jag sen. Ja, 19,7, 19,8 någonstans. Jag är ner på 18, det tycker jag var bra. Thank you.
En helt underbar vecka här på Röst. Vi har icke råkat ut för oväder, vi har kommit ut på havet alla dagar. Mycket fisk, vi har fått stora fiskar, vi har fått fina upplevelser. Summa summarum, 100% nöjd.